Max, nu väntar rivalmöte i ett fullsatt Skandinavium. Vad ser du framför dig i matchen idag? Eh, taggat eh, hemmalag såklart. Vi har varit inne i en lite eh, mörkare perioder nu sistone. Men det eh, är perfekt att Färjestad kommer hit och som du säger, rivalmöte och, och fullsatt. Det eh, eh, kommer bidra till, till mycket energi för oss och eh, som sagt ett heltaggat lag som vill, som vill vända på den här trenden. Berätta, hur har ni jobbat för att eh, få upp den här tagningen för Färjestad och förhoppningsvis vända den här trenden nu? Nej, men det är just att eh, alla går till sig själva och, och verkligen eh, hittar orsaken till varför man, varför man vill göra detta. Och det, eh, det finns många vinnare där inne och det är ingen som accepterar att, eh, att vi förlorat så pass mycket som vi, som vi gjort på senaste. Och, eh, ja, som sagt, Perfekt att Färjestad kommer hit och eh, så ska vi vända för detta. Precis, Max, du är en kille med Frölunda i hjärtat och det är just Färjestad idag. Vad betyder de här matcherna för dig? Fullsatt Färjestad hemma? Uh, ja, nej, men det, är, det, är alltid, det är lite de här matcherna man lever för. När, uh, ja, som sagt, när, när det blir fullt här i Skandinavien med ett jäkla drag. Uh, Färjestad har vi haft många möten och många tuffa möten med under säsongen redan. Det uh, ska bli kul att komma ut här i eftermiddag. Lycka till! Tack!